Alltså jag är så taggad att hålla i dansen på gympan idag. Alltså jag måste bara vara lite innan det börjar. Åh nej, det är mens. Jag hade helt glömt att jag skulle få det. Och mina byxor, jag har liksom inga andra med mig. Jag kommer inte kunna hålla lektionen. Alla kommer se att jag har mens och tycker jag är äcklig. Alltså, Nadia, jag har fått mens, kan du fatta? Är det något? Alltså, jag har blött igenom. Jag har inga bindor eller några byxor. Gud, vad jobbigt. Men, vet du, det är alltså, hälften av alla på vår jord har mens och kommer få. Alltså, det är inte något att skämmas för. Det är coolt. Eller hur, Märta? Ja, verkligen. Har du också fått det? Jajamän. Mensklubben, here we go. Åh, tack. Varsågod.